Alfons Åberg. 7 år. Han är inte som vanligt. Se så allvarlig. Och skorna är snyggt snörade. Inget slarv alls. Alfons ska börja skolan. Han har fått ny jacka och skolväska och pennfodral. Men han är inte som vanligt. Den vanliga Alfons, han är glad och busig och... Alfons är inte som vanligt. Inte glad. Och inte busig. Den vanliga Alfons tjuvtänder på kvällen. Fast pappa sagt godnatt och släckt lampan. Den vanliga Alfons lovar att städa upp genast. Men smiter ändå. Den vanliga Alfons brukar säga att han säkert ska passa tiden. Och glömmer i alla fall att komma hem till middag. Eller han kan påstå att han har tvättat sig om händerna när han inte har tvättat sig alls. Men nu är inte Alfons som vanligt glad och busig, utan tyst och ordentlig och gör allt han blir tillsagd. Pappa bekymrar sig. Han behöver inte vara sträng. Alfons ordnar allt i prydliga rader och kommer ihåg att vika upp tröjan med. Inte tjuvläsa ikväll, Alfons. Nej då, säger Alfons. Det är... Ja visst, pappa. Okej, pappa. Gärna, pappa. Dagen lång på sistone. Alfons har nog fått något att fundera över. Tänker pappa och bekymrar sig. Pappa ser att Alfons inte är sig lik. Så kvällen innan skolan börjar frågar han. Alfons? Gissa vem som är rädd just nu. Nej, säger Alfons. Jo, gissa vem som har mest pirr i magen i hela landet ikväll. Jag vet inte, säger Alfons. Och låtsas att han tänker efter noga. Det är många. Massvis. Säger pappa då. Alla som är 7 år och börjar skolan imorgon. Nu är de rädda. Och nyfikna. Och oroliga allihop. Tänk bara 7-åringarna här i vårt hus. Mm.
tänk över hela stan. Och hela landet. Så många sjuåringar som ligger vakna. Kanske hundratals, tusentals, säger pappa. När Alfons tänker på alla dem går det lättare att somna. Nästa dag går hundratals, tusentals sjuåringar över hela landet till sina nya skolor. Alfons också. Pappa följer med ända fram. Kom ihåg vad jag sa, att alla har pirr i magen. De stöddiga och malliga också. Och ha det nu så bra. Och kom raka vägen hem efter skolan sedan. Det lovar Alfons. I klassrummet får barnen varsin bänk och varsin bok. Alla får säga sina namn. Fröken också. Och fröken berättar en hemlighet. Det är en rolig hemlighet, så alla skrattar och allas magpirr försvinner. Efter skolan får Alfons sällskap med en ny klasskamrat. De stannar flera gånger på vägen. Roligast har de vid diket, där det finns bra pinnar att bygga med. Och Alfons har slängt den nya väskan i sanden. Och glömmer att gå raka vägen hem. Men så fort han kommer hem ropar Alfons. Du ljög, pappa. Det var fel. Det var inte sant som du sa igår, pappa. Det var inte alls skolbarna som var räddast. Jaså? Inte det? Hur så? Jo, för min fröken berättar en hemlighet. Att räddast av alla igår kväll var fröken. För hon skulle få 25 alldeles nya barn som hon inte kände och inte visste namnet på. Och minst lika många föräldrar. Hon var så pirrig i magen så hon måste köpa ny klänning, pappa. Och krulla håret på damfriseringen. Och kunde ändå inte sova bra i natt. Jaså du. Men ta upp jackan från golvet nu, Alfons. Jag har redan hängt upp, säger Alfons. För nu är han glömsk och busig. Och är den vanliga Alfons igen.